Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi äntligen göra den otroligt efterlängtade videon där vi recenserar alla solskydd som jag har testat våren och sommaren 2022. Och jag vet att den här videon är lite sen, men det finns en dålig och en bra förklaring till det. Och den enklaste av dem är helt enkelt att den här videon är jättesvår att göra. Jag har testat de här jättemycket, jag har en jättebra åsikt om allting, men det är jättesvårt att förklara vissa saker. Många av de här, inte riktigt alla, har jag gjort en separat video på min Instagram där jag liksom testar den första gången. Ni får se hur de ser ut. Så vill ni se hur texturen etc. ser ut på de här, så finns det jättemånga videor på TikTok och på Instagram. Och det är inte för att jag inte vill visa här, men det är ett jättesvårt jobb att klippa in allting här och så. Så jag tänker att vi helt enkelt bara kommer börja hugga in. Och jag tänkte prata om årets solskydd och antagligen det solskyddet som jag för alltid, skulle jag vilja säga, kommer att använda. För att den är så överdrivet, överlägset bäst, att egentligen så är det inte någon, det är ingen match för de andra. Det här är ifrån svenska märket Evy och det är deras otroligt unika solskydd. Den bruna flaskan är gjort för ansiktet och är ett fullt, det finns i SPF 30 och 50. Jag tror också att de här finns i lite lägre om det är så. Och det är liksom gjort främst för ansiktet och är väldigt vårdande och återfuktande. Och de blåa kan också funka jättebra i ansiktet och på kroppen, för att de är vattenfasta och är perfekta när du till exempel badar. Och varför vinner då Evy? För det första så har Evy någon av den mest ut, vad ska man säga, de har forskat så mycket på sin produkt. De har all information jättetillgänglig som inte går att ifrågasätta från externa liksom, vad ska man säga, utredningar och forskning liksom. De har också någonting som jag älskar med de här. Solskydd ska man använda, det här går inte för att det är mousse, men om ni tänker en flytande solskydd, en halv tesked varannan timme alla vakna timmar. Och som ni förstår så är det otroligt, otroligt mycket solskydd. Det blir inte bara dyrt och jobbigt, utan du kommer inte återapplicera på det sättet. Och därför, folk tar inte rätt mängd och inte rätt, vad ska man säga, fylla på tid. Det gör inte jag heller. Man glömmer bort, man är upptagen med annat etc. Men Evy har en helt fantastisk, även om de rekommenderar att man ska återapplicera, så har de en helt fantastisk, vad ska man säga, kurva när det gäller deras solskydd. Det är alltså bara några procent som försvinner när 8 timmar har gått, vilket är helt unikt. Alla andra tester som jag har sett från något annat märke, och kom ihåg att de här testerna som Evy har gjort är liksom inte bara deras egna, utan de har gått igenom väldigt, väldigt hög testning för att få claima dessa saker liksom. Och de här sitter så fint under makeup. På mig gör de inte ont på några utav mina eksem, varken på läppar, ögon, kropp, inget sånt. Och jag använder mer eller mindre exklusivt de här, förutom nu då massor, jag har testat massor. De är jättebra, Fredrik älskar dem, mina syskonbarn älskar dem, hela min familj använder dem. Och de är också mest prisvärda per applikation. Någonting som är väldigt, väldigt viktigt med EV är att du applicerar, eller att du tar ut ur flaskan upp och ner, och det är för att inte den här, vad kallar man det, aerosolen, eller jag menar, så själva gasen i den här ska sippra ut medan du tar solskydd. Så om du tar solskydd så här så åker det ut mer och det kommer ligga produkt i som du inte får ut. Texturen är helt fantastisk. Nu har jag ju smink och har redan solskydd på mig idag, men jag brukar helt enkelt jobba ute och sen där jag då ska ha solskydd. Nu får mina ben ta det. Jag kommer inte swatcha alla solskydden. Det är bara för att Evy gör någonting väldigt unikt. Och de vattenfasta är som sagt helt vattenfasta. Det finns också en barnvariant ifrån Evy. Vad exakt skillnaden är kan inte svara på. Skyddet är exakt densamma rakt igenom produkterna. Och jag pratar om dem här extra mycket i den här videon för att de förtjänar all uppmärksamhet. Det finns ingenting som det här. Jag älskar dem. Jag har fått några, alltså jag har fått hundratals, kanske till och med tusentals för det här laget, för jag har pratat om Evy så mycket, som säger att ni älskar den här. Men jag har också fått en hög av människor som säger att de tycker att det irriterar ögonen och lite så. Jag upplever att den vattenfasta, möjligtvis alltså, nu snackar vi, om jag applicerar solskyddet och inte låter det sjunka in ordentligt utan går direkt, går och badar eller det börjar regna eller någonting, då kan jag uppleva att det irriterar
så här lite. Annars har jag inte haft några problem med de här och jag tycker att Evi solskydd är absolut bäst på marknaden. Jag kommer lämna mina favoritsolskydd här nedanför med reklamlänkar om ni är sugna på att handla. Och jag är väldigt duktig på att uppdatera er på Instagram där det kommer typ erbjudanden och sånt på typ solskydd. Och det är det ju hela tiden så här års eftersom alla webbshoppar slåss om kunderna liksom. Men Evi, bästa solskyddet, de har liksom vunnit överlägset i år. Ingenting annat finns i närheten. En annan sak som har överlägset vunnit så pass mycket att det här är typ den enda nya produkten inom den här kategorin som jag har använt. Alltså som jag har använt något mycket. Och den här är typ mer eller mindre slut nu. Det här är Skin City Skincare som alltså är Skin Citys egna märke. Deras Protection Sun Mist. Och det man gör är alltså, fyller på solskyddet under dagen. Och det här är perfekt för er som inte vill hålla på att kladda, du vet, med solskydd över ert smink och sånt. Jag vill säga dock, sitt inte, ha inte bara det här när ni liksom hänger i solen. Ha det här som ett komplement. Jag hoppas verkligen att de också kommer släppa en liten flaska som jag kan ha lite enklare med mig i handväskan. Men det här är bättre än Garnier, bättre än alla andra mistar. Så det här rena och skära mistar som man inte behöver liksom smörja ut efteråt. Och den är svinbra, inte heller speciellt dyr. För att det är ändå 125 ml, som ni ser är det en stor flaska. Jag har använt den här minst en gång om dagen i 2 månader. Och nu är den typ slut. Den är också väldigt vattenresistent, vilket är nice. Typ som sagt, om det är till exempel poolhäng, om man vill bara fräscha upp solskyddet lite. Svinbra, så de här två är de stora vinnarna i år. Sen har jag också en läppprodukt som jag jättegärna pratar om. Och jag kan inte för livet, jag har 2 väskor ute i min bil. För att jag har varit borta några dagar. Som jag inte hämtat ut än, och de ligger väl där då. Jag klipper in en bild. Men det är ju alltså Bondi Sands läppbalsam med SPF 50. Min favorit är kokos och vanilj, alltså det är 2 olika dofter. Helt magnifika solskydd till läpparna. Och det finns 2 stycken som vinner den här kategorin. Det är Bondi Sands, den här SPF 50. Men också det här, är Kaja Cosmetics senaste släpp. Det är deras Beach Lip Lip Oil SPF 30. Den här är ljuvlig. Det här är mer för mig. Den andra är typ så här, jag kan ha på mig hela tiden, det är ett läppbalsam. Det här är mer, jag vill vara snygg. Läppoljan är både glossy, smakar ingen typ av solskydd. Man får en superfin glossy finish, helt fantastisk. Inte superdyr, men inte superbillig heller. Bondi Sandsen är magnifik. Och det där i alla kategorier som jag tycker att ni behöver. Vill ni bara köpa solskydd rakt upp och ner, då kör ni på det. Alltså det är bra grejer alltså. Sen har jag jättemycket som är jättebra, men de där är absolut bäst. Jag bara drar den nu. Det här är en av våra favoritsolskydd till kroppen. Vi testade det första gången, eller jag och Fredrik, när vi var på Zanzibar i höstas, eller i vintras med det. Och sen har vi kört då den här nu i vår också. Den här börjar att ta slut som ni ser. Vi har haft den med nu när vi var på semester och så. Jag älskar allting med den här, förutom den här förbannade förpackningen. Alltså jag kan inte säga hur bra, den här är verkligen vattenfast. Den går jättebra, den har också gått jättebra ansiktet när vi inte har orkat, du vet, släpa på flera solskydd och så. Men den här jävla förpackningen, man får liksom så här för att få ut någonting, och så kommer en liten tunn stråle, värdelös. Och det här är en sån här Eco Conscious Tube. Jag vet att Bioterm har en liknande på sitt. Jag har använt den någon gång tidigare, jag har inte den här hemma nu. Den är också bra liksom, de är väldigt lika faktiskt. Men den här jävla tuben, den här förbannade jävla tuben. Om ni såg mina Zanzibar-vloggar så har ni redan sett mig svära över det här. För jävla vad frustrerande det är. Och du vet, vi hade typ hunnit glömma hur frustrerande det är. Men ja, till slut blev jag så arg på förra solskyddet att jag klippte upp den och la det i en burk. Jag klarar inte av det här längre. Skitbra solskydd, de måste göra något med förpackningen. Kan de inte ge oss såna här på 3 liters dunkar framöver? Även Skin City Skincare har en, eller ja, det är väl Skin City Skincare, ja det är det. Det är Skin Citys egna. De har också en sån här mousse. Den är supertrevlig också. Jag har tyckt om den här jättemycket. Den här har jag fått ifrån Skin City någon gång här nu precis i början av våren. Sorry, det är lite torrt här inne när jag har fläkten igång. Jättetrevligt solskydd. Återigen här, jag har ingenting att gnälla på. Det är bara någonting som gör att jag tycker bättre om Evis. Den här är väldigt, väldigt lätt dock. Den här är lite tunnare än Evis, så det är nog lite beroende på vad man tycker om. Den här blir mer som vatten när det kommer i kontakt med huden. Medan Evi har en lite fetare känsla som verkligen sjunker in i huden. Så det är lite vad man tycker om. Jättebra solskydd. Ska vi prata om några dåliga eller?
Ska vi det? Eller vet du vad, vi kan ta ett mousse till. Det här tycker jag också om. Det här är HelioCare. Jättefint också det här moussiga. Har använt några gånger. Jag tror att jag spelade in en sån här till Instagram, men den hamnade aldrig att komma upp. Jättetrevligt solskydd. Doftar helt fantastiskt. Men jättedyrt. Alltså jättedyrt. Och när vi då har två stycken så bra solskydd och den här är så mycket billigare, då väljer jag ju den. Och hade den här HelioCare varit billigare, då hade jag älskat den här. Jag har också en stor sån här som jag har köpt och jag kommer definitivt att använda upp de här. De är jättetrevliga och tycker jättemycket om dem. Jag har ingenting att klaga på överhuvudtaget. Den här doftar också otroligt gott, inte ett dugg solskyddigt. Men jag kan inte motivera det priset när det finns någonting annat som är så pass mycket bättre för, eller så pass lika bra till ett bättre pris liksom. Några dåliga då. Ni vet ju att jag hatade Avenes solskydd. Jag fick höra från dem, de bara åh, för jag fick ju jätteont i ögonen. De bara du ska inte ha det vid ögonen. Jag fattar det. Alla solskydd är inte testade i ögonen. Och det står också en, ni har den inte i ögonen. Så jag hoppas inte att ni har haft den i ögonen. Men jag kan inte heller ha ett solskydd som jag inte kan ha runt ögonområdet. För att jag har jättetunn hud på grund av mina eksem. Så den här åker fett bort på grund av det. Jag kan inte ha två olika till de liksom grejerna. Och alla andra solskydd som jag har testat och gillat i år har funkat bra. Den här gör mig ett jättestort white cast. Så jag är väldigt besviken på den här. Men jag ska definitivt testa mer ifrån Avene i fortsättningen. För att det verkar vara många som gillar deras solskydd. Jag har några, oj oj. Jag har några stick som jag har älskat också. Jag har testat lite fler sticks, men alltså jag kan inte testa, jag kan inte prata om allting i den här videon. Så jag har valt de allra sämsta och de allra bästa. Och så lite mellanmjölk i lite olika kategorier. Det här är glow stick ifrån Supergoop. Supergoop är ett otroligt bra solskyddsmärke, jag har pratat om dem tidigare år. Det här är alltså ett stick som lämnar fin lyster, inte oljeglyster, bara fin lyster och solskydd. Jättefin över smink men också under. Notera dock att du behöver verkligen dra den här på huden för att få något solskydd. Jag har använt de här främst för hårbotten och näsan för att återapplicera. Och min favorit i stickkategorin, jag tycker jättemycket om glowen. Men det är någonting med den här från Clarins som jag tycker om. Här sitter det ett litet skydd i också. Jag brukar ha den så här, vinklar den ner i hårbotten. Och lägga längs med benen så att inte jag bränner mig i hårbotten. Jag har ju nästan alltid mittbena. Eller så är jag sned. Och när jag solar eller när vi typ är på semester och så, då brukar jag köra varannan dag. Men oavsett så är den här lätt då. Man tar upp den här då, twist, twist, twist. Nu har jag skyddet på så jag kan visa. Och sen lägger jag den emot så här så att det inte kommer så mycket på håret. Men när jag är på semester så jag blir så jävla svettig och äcklig ändå. Så jag bryr mig typ inte att det blir flottigt. Men de här är en godsave. Framförallt tycker jag, du vet, för att ta lite så här extra, ni vet, så här. Liksom på näsa, och ni ser det blir inget smink direkt på, och typ ställen där jag får mycket sol, och sen brukar jag bara klabba in. Har jag också tid eller ork så tar jag gärna en Beauty Blender och pressar in det liksom, och då sitter det väldigt väldigt fint över smink. Men både Clarins, nu ska vi se exakt vad du heter, Clarins stick, nej, Visible Sun Care Stick. Och den här är också för övrigt jättefin i hela ansiktet, inte bara, det är bara det att det är där jag mest använder dem, eller på öronen eller näsan eller så. Så fin, syns inte alls på huden. Inget ont i ögon, eksem etc. Ingen utan solskydden som jag tycker om gör ont på eksem eller i ögonen, för då tycker inte jag om dem. Vi kör några dåliga igen då, eller? Här är två stycken som är lika dåliga ungefär skulle jag säga. Det här är Akos Ultra Light Sun Face Fluid och Dr. Circle, som heter mina favoritmärken, ja, Ako också för den delen, No Sebum Sun Lotion. Det här är båda två, så här, du vet, mattifying, lalala, lämnar ett vitt kast så inuta helvete. Skulle inte rekommendera någon. Jag älskar konsistensen på båda, de sjunker in jättefint i huden. Och jag kan absolut använda dem under makeup till exempel. Jag har försökt att använda dem här för att jag vill ju ta slut på alla solskydd som jag testar. Och man går igenom extrema mängder solskydd nu på sommaren. Eller i alla fall jag. Alltså jag har inte, det är inte många vakna minuter jag har utan att smeta på mig solskydd. Men de här är superfina under makeup och super, super, superfina om du är superoljig. Men det lämnar fortfarande ett white cast. Så, om du svettas mycket är de här ett bra alternativ. Men jag hade ändå valt, du vet, typ Evis vattenfast om jag svettas mycket eller är väldigt oljig. För att det här vita skuggan som blir på hela huden är inte smickrande på någon. Och du vet, jag är pale AF.
och ändå blir det ett vitt kast så det ser ut som att jag är ett spöke. Tänk hur det ser ut på någon annan då. Tre stycken som jag verkligen har tyckt om, fyra stycken egentligen, som jag tycker faktiskt är ganska lika. Inte identiska på något vis, men jag kan säga liksom lite samma saker. Det är Sun Fluid från Lyko. Sedan är det Sun Soul Extra Cream SPF 50 från Comfort Zone, MAS 50 och Niveas SPF 50, det nya. Den heter Dark Spot Control. Jag gillar de här fyra allihopa. Jag älskar alla fyra faktiskt. Tycker de allihopa är bra, de sjunker in fint, de återfuktar min hud fint. Jag kan, det här var för att jag ser att jag håller upp MAS 30. Jag har testat 50 mer, men 30 är också jättetrevlig. Men det är 50 framförallt som jag förespråkar och tycker att ni ska använda, även om det inte är jättestor skillnad på 30 och 50. Nej, men de är trevliga. Alla de här är typ mer som en återfuktande lotion, tänk dagkräm i konsistensen. Sjunker in fint, inget typ av vit hinna på min hud. Alla fyra sitter fint under smink. Jag gillar dem jättemycket. Nivea är den jag använt mest. Det här är min tredje tub sedan jag testade den först. Och jag tycker att den är utomordentligt supertrevlig. Det som jag också tycker om med den här är att den här finns på typ alla Maxi. Du vet sån här, det finns på Macken liksom, har jag sett på flera ställen. Om ni behöver ett bra solskydd någon gång där ni inte liksom har tillgång till ett apotek eller så, så finns den här, och det tycker jag jättemycket om. Men alla de här fyra är jättebra. En till som jag inte har tyckt om är det här. Jag var skittaggad när Hello Sunday kom till Skin City. Det här är The Everyday One. Jag fattar inte om någon tycker om den här. Jag har aldrig varit med om ett solskydd som gjorde så ont i ögonen och var så obekväm att ha på sig. Jag avskydde detta. Det är ett av få solskydd den här sommaren som jag liksom inte kommer använda upp. Inte ens på kroppen liksom. Annars kan man ju börja pumpa det här överallt bara för att skydda sig. Men alltså det här är värdelöst. I did not like it. Jag gillade faktiskt inte Hello Sunday överhuvudtaget. Superbesviken. Två sista solskydden som jag tänker prata om i den här videon, och det blir ju väldigt mycket ändå. Det är två stycken, en väldigt ny favorit och en som jag, det här är min tredje tub. Det här är nog tekniskt sett min tredje tub, men jag tror att jag har två stycken igång för att jag har den i min handväska as we speak. Det är nämligen Dr. Circles Hygel Reduce. Jag älskar ju hela den här serien och det här solskyddet är magnifikt. En av de bästa koreanska och internationella, alltså det är det bästa en av de bästa solskydden ever. Fantastiskt bra, väldigt tunt, väldigt enkel att använda. Otroligt bra. Otroligt bra. Finns på Glow ID, är ju distributörer i Sverige. Oj förlåt, det är den här jävla fläkten som kommer och skjutsar upp några hundhår ibland. Helt fantastiskt återfuktande solskydd som passar alla. I love it. Och sen är det sista lilla busen som jag är häpnadsväckande imponerad av. Jag har använt den otroligt mycket sedan jag testade den första gången. Och det här är alltså The Shield ifrån Kaya Cosmetics. Jag älskar förpackningen. Den är så fin, den är så härlig. Älskar allting med själva solskyddet. Återigen ganska återfuktande lotion konsistens. Men bara så himla trevlig verkligen. Bra jobbat Kaya. Och det är liksom det. Väldigt mycket solskydd. Och jag vet att det blir väldigt svårt för mig att recensera så här, du vet raka arm, du vet, men det spelar ingen roll. Jag hoppas att ni har gillat sammanfattningen. Som sagt, ni vet vad jag tycker om riktigt i början av den här videon. Behöver ni solskydd? Det är Evi och den här sprayen från Skin City. Where it's at. Så jag kommer länka dem här nedanför. Återigen, det är reklamlänkar. Så varje gång ni handlar via länkarna så får jag några kronor i provision. Det är så det funkar liksom, och det gör mig väldigt glad. Tack för att ni kikade på dagens lilla solskyddsvideo. Jag hoppas att ni har gillat den. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen snart.